efter 0-4 mot Shakhtar. Ja, det är tungt. Vi hade gjort det bra på hemmaplan och vi visste vad som komma skall. Vi visste vad vi behövde göra och vi gjorde inte det vi hade pratat om. Hur ser du ändå? Ni förlorar här, men nu är ändå chansen om ni tar poäng mot PSG, ja, eller? Ja, det är klart. Det är alltid så. Men just nu direkt efter matchen så är jag otroligt besviken på just på sättet som vi förlorar. Vad sa ni till varandra i halvlek? Att vi skulle våga spela med. Att de inte skapar så mycket chanser på oss när vi står rätt. Utan de skapar chanserna när vi gör våra misstag. Och att 1-0-målet kommer efter ett misstag. Och att vi måste säkra bollen när vi väl kommer upp och står upp och fylla på sen därefter. Men vi, ja, det blev ännu sämre i andra halvlek. Och skador på Oskar Lewicki och Jo Inge. Mycket påverkar det? Det är klart det påverkar, gör det. Men det påverkar ju inte att vi inte... Vi ska ju kunna spela fotboll ändå och våga spela. Vi vågar inte dra ut. Och det är ett tråkigt sätt att förlora på. Något besked om Lewicki? Ja, han mår dåligt. Han kräktes i halvlek och sen... eller kräktes nu efter ett här. Så att, men det är väl ganska normalt efter en hjärnskakning så här. Så att, såklart mår han inte så bra. Tack Marcus. Tack. Alla undrar hur det är med Oskar Lewicki. Vad kan du säga om honom? Ja, han har ju fått en kraftig hjärnskakning och mår nu förhållandevis.